Så det har tydligen läkt ut att Microsofts nästa konsol kommer att vara always on, det vill säga always online. Och det här har väckt mycket kontroversiella diskussioner och varenda jävel och deras morsa har snackat om det här. Men ni vill ju såklart veta vad jag tycker om det här, eller hur? Eller hur? Så, ja, det här är mina tankar om det. Vad folk verkar vara mest upprörda över är att du måste vara online för att spela dina spel. Överhuvudtaget, även om du spelar single player. Och jag kan förstå att det här gör vissa riktigt förbannade. För mig personligen så påverkar det inte mig så mycket. Som många andra så är jag konstant online, antingen på datorn eller mobilen. Via 3G eller närmsta trådlösa uppkoppling. Men det är ju inte alla som har den möjligheten. Någonting som kommer bli intressant är om Xbox Live fortfarande kommer kosta pengar eller om det kommer skaffa en liknande affärsmodell som Sonys PSN. I sådana fall känns det lite som att man blir påtvingad att ha Live och alla är ju inte intresserade av att spela online eller köpa spel och appar på Microsofts Marketplace. Jag förstår dock Microsofts tanke. Tänk själv hur mycket 13-åringar det är varje dag som loggar in och spelar Call of Duty eller whatever. De vill låsa fast sina kunder. Allting handlar om profit, cash, the green. Och så har vi Adam Orts fina inlägg på Twitter där han uppmanar folk att deal with it. Och det här kommer ifrån en högt uppsatt person på Microsoft. Men som jag förstår det så har denna individ satt sig i så kallad timeout av företaget. Mycket oprofessionellt sätt att hantera kritik kan jag tycka och respektlöst mot de som köper deras produkter. Men jag har inte tänkt döma ut hela företaget för vad en snubbe skrev på Twitter. Han är säkerligen undantaget och inte regeln. Men att ta avstånd från det som inte spelar online, som kanske köper ett par singleplayer-spel om året, är ett riskfyllt beteende. A och O ska vara kunden. Och här skiter man nu i en stor del av ens konsumenter. Vissa bor på ställen som inte har internet. Vissa är inte intresserade av multiplayer. Och så vidare. Deal with it, Microsoft. I slutändan så tror jag inte det här kommer att påverka deras försäljningssiffror speciellt mycket. Det finns på tok för mycket Xbox fanboys där ute. Det har en lojal kundbas. Det som irriterar mig är deras arroganta sätt att behandla den. Tack för att ni tittat.